Alltså du känner mig liksom bättre än, alla. Och du har alltid varit så trygg och lugn. Och när allt sket sig för mig så... Alltså jag tror bara att... Jag tror typ bara att det gick för snabbt när det tog slut mellan oss. Och att det alltid kommer vara något med oss. Men det är ju inte vi. Ursäkta. Vet ni vart bussen till stan går någonstans? Rakt fram så ser jag snart. Tack. Jag hittar verkligen inte här. Du är förresten ganska lik än jag känner. Ja, tack så mycket då. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Så är det ändå. Ja. Va? Det var så sjuk. Det var så. Trying to make sense of an hour. Trying to make sense. Förlåt. Jag var jätteegoistisk. Ja. Du har verkligen varit en idiot. Skulle du kunna vara kompis med en idiot? Ja. Bra. Thank you.